Carlos, du gör dina första minuter i AIK-tröjan idag. Först och främst, hur var det att göra debut? Det var fantastiskt kul och det var roligt att få chansen från tränaren. Det blir 1-1, får man ändå säga, en besvikelse från AIKs sida i premiären. Vad har du att säga om matchen? Det började lite segt, men så kom vi in i det. Och i andra halvlek tyckte jag att vi var det bättre laget. Och hade vi varit mer bättre framför målet så hade vi kunnat vinna den här matchen med kanske 2-3 mål. Så om vi bara hade varit bättre i sista tredjedelen så hade vi nog vunnit. Du ser första halvlek från bänken. Du ser att det såg segt ut. Något specifikt du kan peka på som du inte tyckte funkade? Jag tyckte inte vi rullade bollen så bra, men vi kom in i det mer ju mer matchen gick. Så det kan vara med att det var första matchen också. När du kommer in i den andra halvleken, vilka direktiv får du från Andreas Alm? Nej, det är att göra mitt bästa och försöka ligga samarbeta med andra forwarden och så. Ändrade du någonting i spelet inför den andra halvleken? För då kom det igång som du själv sa. Nej, det var ingenting vi ändrade på. Grejen var att vi vaknade till lite mer och syrde vi lite bättre. Hur frustrerande är det? Det är trots allt bara första matchen, men att man inte riktigt får ut max i en premiär inför stor publik. Det är ju självklart väldigt frustrerande, men match är match och ibland vinner man, ibland förlorar man. Nu är det nästa match på torsdag och det gäller bara att fokusera på den och försöka vinna den. Sist men inte minst, det kändes som publiken här också uppmärksammade din insats. Vad säger du om de 45 minuterna du själv gjorde? Nej, jag är inte riktigt nöjd med det. Alltså, jag kunde sprungit mer och varit mer farligare framför mål och så. Men som sagt, det första matchen, men det är ingenting man kan klaga över.